Detta har hänt. Uppfinnaren Elin har gjort en klonarmaskin. Hon har klonat en massa Elin och Therese. Klonerna är inte onda, bara helt puckade. Det skapar kaos på jorden. I slutet av förra avsnittet såg ni en riktig Therese med sitt rop på hjälp. Men hon hade med sig en klonad Elin som skapar ännu mer kaos. Therese letar efter den riktiga Elin så att hon kan skaffa bort alla kloner. Hur ska detta gå? Här kommer den spännande fortsättningen. Kina! Men hur de tog sig dit vet jag. Nej. Då kanske jag använder min teleportal. Kan du använda den? Ja. Men var är teleportalen då? Jo, först tänkte jag ha en av sängen. Men det var inte så lyckat. Nej, jag kan fatta det. Så jag har den här. I garderoben? Ja. Kanske du kan visa först. Okej. Did you?